Märta, du är projektledare för digital samhällsbyggnad. Vad är det? DISA kallar vi projektet. Och det är ett treårigt projekt med finansiering från EU, Tillväxtverket och Region Gotland. Där vi bygger en digital plattform för samhällsplaneringen på Gotland. Varför blev det ett projekt från början? Vi såg ganska snart att vi inte kunde göra den här digitala förändringsresan inom ordinarie verksamhet. Så då beslutade vi oss för att göra en förstudie och sen söka medel för ett längre förändringsprojekt. Men var det så att ni kände att ni låg långt efter samhället i stort? Jag tror att de flesta kommuner ligger efter samhället i stort när det gäller vilka tjänster, vilka digitala tjänster vi erbjuder våra invånare. Vi är vana att följa våra ärenden, betala över nätet. Och det är få kommuner som har möjlighet att erbjuda det här för invånarna. Det här blev ju alltså då ett projekt. Innebär det att ni har haft en massa konsulter? Ja, vi har valt att bygga så långt det någonsin går kompetensen inom huset. Så vi har utvecklat och utbildat våra ordinarie medarbetare och haft konsulter för vissa specifika delar. Men annars har vi byggt kompetensen i huset, vilket har varit väldigt bra för både projektet och den fortsatta användningen av resultatet. Men kan du säga något mer konkret som ni har gjort? Ja, vi till exempel så har vi nu en helt digital process för översiktsplanen från analog till digital. Vi har digitaliserat och tolkat alla våra 775 detaljplaner, samtliga, alltså även backat i tiden. Och när vi har gjort det har vi också rättat upp fastighetsgränserna inom detaljplan, vilket är ett jättejobb. Vi har infört e-tjänster, mina meddelanden, tagit fram 3D-visualisering, e-arkivering, mycket. Vi har som sagt byggt hela plattformen som vi nu kan fortsätta att utveckla tjänster med. Och nu är ni inne på det avslutande året. Vad är du mest stolt över att ni har åstadkommit? Främst medarbetarnas engagemang. Deras mod och vilja att göra den här förändringsresan och att vi har vågat göra den här transformationen som det här arbetet innebär. Men vad har då den största utmaningen varit? En stor utmaning är resurserna och kompetensen för att kunna göra den här innovationsresan som det här innebär. En annan sak är förändringsledning. Omställningen för kommunen är så pass stor och samhällsplaneringen i stort blir så pass stor förändring på. Och sen hitta finansiering. Det är också en utmaning. Vad händer nu då när projektet snart är slut? Ja, då ska vi bygga vidare. Och nu gäller det att hitta användarvänliga tjänster som våra företagare, besökare och boende är intresserade av att använda. Vad vill du skicka med till andra kommuner? För jag vet att ni är ju lite en role model, Gotlandsmodellen. Sätt igång. Vänta inte. Det är så lätt att man ska vänta på att en standard blir färdig eller att system funkar till 100%. Och då måste du våga. För det kommer bli fel. Allting fungerar inte på en gång. Men sen är det också bara ha kul på vägen. För det här med digital samhällsplanering, det är jätteroligt. Måste man börja stort eller kan man börja i det lilla? Jag tycker man ska börja i det lilla. Man ska ha stora visioner. Man ska ha stora mål. Men man ska gå i små steg och börja. Och då är det inte så farligt om det blir fel på vägen. Och sen också sök pengar. Det finns mycket pengar att söka. Så finns det inte resurser i huset och för att snabba upp processen, så sök finansiering. Låter helt fantastiskt. Och lycka till nu med det här projektet som snart är slut och med nästa projekt. Tack så jättemycket.